Hallå. Kul att se. Tjena. Hej allihopa. Det är alltid så ser man bekanta såklart varje gång som man inte förväntar sig. Hallå. Tjena. Välkomna ska ni vara allihopa. Jag ska flippa upp min iPad. Zana, kan du hålla lite fort här och bara, jag vet inte, säga lite ord? Absolut, jag kan säga mer. Men jag kan bara, för jag bara men fråga innan, du. det känns så himla konstigt att så här, man kommer in i ett vardagsrum och så här, man ser alla är glada. Liksom. Precis. Mår alla bra? Det är fan skitkul att ni är här. Och tack för att jag får komma. Det här är så jävla spännande. Hela grejen. Du, ska vi säga lite hur det hände? Det var du som hörde av dig. Eller det var lite så jag fick berättat. 100%. Så det var inte ens så att vi jagade dig, utan du... Ja, nu kommer sanningar. Ja. Ni jagade mig, sluta ju. Nej, men jag har sagt det här till alla inblandade att den här typen av plattform saknas helt och hållet i Sverige. Alltså till där svensk journalistik. Att så här, man lägger år på någonting och sen så hamnar man i massa intervjuer efteråt och så är det så här. Men varför heter du Broder John? Och så var det så här, tack så mycket för din tid. Så när jag såg det här konceptet, då var det så här, det här, och jag har själv pratat om att så här, det här, om inte någon gör det så kommer jag styra upp det här formatet. Men sen så såg jag att det här finns såklart i fucking Malmö. Så nu kommer jag kasta ut en hand här och jag är bara glad att ni nappade. Alltså det hade varit fett ifall du hade hittat den grejen på ditt sätt också. Alltså, gör detta. Det här sparar jättemycket tid för mig. Så kan någon hantera den grejen. Jag ska gå in på en grej direkt faktiskt. Och det är med den här låten vi spelade upp. Du säger att du har sålt själen till djävulen. Hur mycket kostade det? Kan du vara mer detaljerad? I en tidigare låt så sålde jag ju, säger jag att jag sålde ju allt mitt hår. Så det var det kostade. Nej men det djävulen har varit drag i mig mycket under åren. Och det tror jag är en del av livet. Eller demoner. Så det är bara svärtan som följer med en genom livet. Och det känns som att jag signade en deal ibland vid de sämsta tillfällena. Som ett samlingsbegrepp för alla motvindar liksom. Alla de här tankarna som man tampas med. Gud, jag vet exakt vad det snackar om. Först och främst vill jag säga tack. Jag lyckas ju aldrig säga det. Tack till Zana. Tack till Ljudgården. Tack till er som gör den här grejen. Henry på ljudet där borta vill jag ge en liten shoutout till också. Kan vi höra en liten applåd för honom? Han har faktiskt inte fått en applåd en enda gång när vi har kört de här grejerna. Sorry för sidospåret här. Jag går direkt tillbaka här. Vi ska snacka lite om inspiration och ursprung här. På vad liksom som har byggt upp den här plattan. Men innan vi gör det vill jag snacka lite om vad finns kvar. Fritt fram. Något du vill säga spontant. Om man lyssnar igenom, jag har släppt 3 album. Och vi kommer ju gå in på processen som jag förstår. Men om man lyssnar igenom de här 3 albumen så för mig i liksom historieberättande så första låten blir, jag ska säga omedvetet, lite som en overtyr över hela temat på skivan. Och den här Vad finns kvar, Följ inte mig som skiva handlar i hisspitchen om att det verkar som att det tar ett helt liv att lära sig leva. Och att det egentligen inte finns, alltså den dagen då vi läggs i jorden, då kommer vi kunna se okej, det här blev min väg. Men det är ingen som sitter på facit för vilken väg man ska gå. Och vad finns kvar är väldigt mycket att titta tillbaka på vad som har varit. Men också liksom lämna ett öppet svar
eller en öppen fråga till vad som kan bli. Och jag tycker jag blir lika stokad varje gång. Jag ska säga att jag är Aylas största fan. Så fortfarande när jag hör den här refrängen då är det så här, okej, det är det bästa som har gjorts någonsin. Jag kan plocka bort mig själv i ekvationen och bara säga, men Ayla, det är fan. Vi delar den uppfattningen. Jag tycker också hon är typ en av Sveriges bästa melodisnickare, kanske. Och raster, producenter, alltihop. Ja. Men jag tycker att det sammanfattas så himla fint i refrängen på den här också. Att liksom, minns det du var, är det första de säger. Det är liksom att titta tillbaka på någonting. Finns det något kvar? Det är att titta på det som är nu. Och visa mig var. Det är det här open-ended till vad framtiden ska vara. Så vad finns kvar i stort är bara den här overtyren över det verkar som att det tar ett helt liv att lära sig leva. Just det. Och då, om vi zoomar in på den lite. Vad finns då kvar? Till exempel efter Cool, din skiva. Och Drift. För det är ju en transformation som har skett där. Det kan till och med den som bara passerar förbi din musik höra direkt. Ja, vad finns kvar? Ja, typ allting och ingenting. Men det är exakt det där, så att mycket av frågeställningen kring vad finns kvar är ju också att när man kan se, jag är 34 nu och då kan jag se tillbaka på att så här, de här stegen har lett till det här idag när jag är 34. Och jättemycket, och speciellt vers 1, är att titta på vad blev min väg och ångrar jag det? Och det är inte nödvändigtvis kopplat till liksom musik, utan det är liksom val jag har gjort i livet. Och det är liksom, oavsett de val jag har gjort i livet, så jag är ju 100% en produkt av alla val jag har gjort. Och där, det är en rad som går förbi snabbt, det är liksom så här att jag tror faktiskt jag ska ha varit Totti, bara mitt knä var helt. Den lilla raden refererar till mina första 17 år i livet. För att fotboll var hela mitt liv. Och det är liksom alla de fotbollsreferenserna och de 17 åren, det skapade Cool. För Cool handlar om när jag slutade spela fotboll och började dansa istället. Och det är ingenting som jag tänkte där och då när jag började dansa. Men fan, om 8 år då kommer jag nog göra en rapskiva om den här tiden. Så jag skulle säga att allting finns kvar. Alltså vi alla är produkt av alla val vi gjort och alla val vi inte gjort. Så det blir så jävla, det blir som en dubbelmening i att allt finns kvar men typ ingenting också. Jag håller helt med dig. Alltså att såklart, det är efterklangen liksom. Men jag hör också väldigt mycket som inte finns kvar. Du är jäkligt mycket mer luftig i ditt sätt och bara strukturera det musikaliska. Men också hur du säger saker. Du säger saker med en annan ton. Du säger saker med en annan behärskning. Jag vet inte om det är det ordet jag är ute efter. Men någon form av mogenhet. Det finns ju en hinna över det du säger nu. Nästan som att du är mer filtrerad nu. Det ska ju gå tvärtom. Liksom. Man ska ju bli mer ofiltrerad och frigjord på något sätt. Men du har ju liksom så här komprimerat det någonstans, kan jag tycka. På skivan? Eller nu när jag pratar? På skivan. I relation till Cool och Drift. Där det är mycket mer tätt. Mycket mer dance. Med rader. Beatsen är också väldigt mycket mer självklara. Här är det liksom en viss frihet. Men också en viss nedbantning, vill jag säga. Det är det jag menar med att det liksom är. Du har helt rätt. Och det är ju liksom ett aktivt val också. Jag vet ju att mitt stora mål för mig, liksom i textförfattande för den här skivan, det var att säga mindre och vara mer tydlig. Vilket var skitsvårt för mig. Och så där, när jag skrev Cool, då var jag 24. Och då kom ju allting med att vara
en 24-åring, all liksom naivitet och cynism och så här. Jag kan lätt bli Sveriges bästa textförfattare. Fan vad, lägger jag bara ner tid. Och sen så förstår man bara, vänta nu. Vissa tycker nu att jag är Sveriges bästa textförfattare. Men det känns ju inte så just nu. För det är också några som skriver att de hatar mig. Och sen så märker man, ja, fan. Det kanske inte finns en position där man kan ta Sveriges bästa textförfattare. Och för det kommer vara liksom, det finns ingen subjektiv åsikt i någonting kopplat till konst. Det är liksom vad det är. Det skapas av alla. Och i det, liksom, för den här skivan, jag hade ju också privilegiet att jobba med Daniel Ögren och Mats Sandahl och Kristoffer Cantillo som är, på de tidigare projekten så har jag jobbat med producenter som liksom matar beats. Och det här är ju en helt annat tillvägagångssätt där de pratar med sina instrument. Liksom det är liveinspelat. Och det här är en fråga som jag tänkte ta lite senare, men du ska få fortsätta berätta det. Och gör det. Vi kan möblera om lite här. För att hur mycket har det påverkat den kreativa processen för dig? Är ni i studion tillsammans? Jag och Danne var jättemycket i studion tillsammans. Och du har liksom ett tomt papper? Du börjar med tomma... Nej? Här var det... Jag kastade ut... Det här sa jag till er också. Det var så jävla... Typ min största insikt med allt jag håller på med det är att jag... Och det var inte heller medvetet från början, men jag insåg jävligt tidigt att så här, det är ingen som kommer komma och... när jag gjorde musik i Umeå så kändes det som att alla bara väntade på att någon skulle komma på med en riddarutrustning och en vit häst och bara så här: följ med mig, nu ska jag ta hand om dig. Och jag har jävligt tur, för på något sätt insåg jag alltid så här, fan det är ingen som kommer komma utanför Tranbergsvägen på Böläng och knacka på den här fucking dörren liksom. Så jag alltid... till alla Tranbergsvägar. Alltså verkligen, jag älskar Tranbergsvägen. Det finns typ 27 sådana i Sverige. Ja, verkligen. Men och i det så har jag fan gjort saker, försökt att slå in dörrar typ. Och det här var ju, det är också en process som hela tiden fortsätter. Att så här, Danne Ögren som han har skrivit alla Dina ögons musik och gjort otroliga egna projekt också. Jag har varit ett jättestort fan av hans soloprojekt. Sen kom Dina ögon och sa, what the fuck håller han på med? Vi hade aldrig träffat varandra. Det är samma sak där. Så här, alltså det är verkligen exakt som det funkade när jag gjorde mitt första mixtape när jag var 17. Så här, jag skickade ett jävla DM på Instagram. Och så här, fan vad tung du är. Kan inte vi göra musik? Typ. Fast lite mer vuxet kanske. Och inte i falsett då. precis, det var mitt 17-åriga jag. Du kan säga allt i falsett och då kommer det låta jättemycket dummare än vad men av någon anledning när jag alltid refererar till mitt yngre jag, även om det var för en månad sedan, då är det alltid den här: tjena, nu kör vi för fan! Som att jag vore en jävla idiot. Men och han nappade. Så han matade ut beats i 2 månader. Och det gav mig total panik. För jag insåg att så här, mina tidigare processer var det ganska smärtsamma, får jag säga. Då så här, det tog 5 år mellan den första och andra skivan. För att jag så här, samlar på mig beats, jag måste fatta vad skivan ska handla om och jag måste grotta ner mig. Jag måste typ må piss för att jag ska kunna skapa någonting. Och liksom exakt hur ska jag bygga upp ett vokabulär, bygga upp en värld. Och jag är van vid att så här, men för drift så kom det 400 beats. Och det tog liksom 5 års tid som jag så här, satt och valde. Det där kanske kan bli bra, det där kanske kan bli bra. Ta den där delen. Och så här så var det Danne som jag ser upp till enormt mycket. Och han bara, ja men fan vad fett. Och så tänker jag så här, ja men fan vad grymt. Det kommer ju ta kanske 1 år innan han börjar skicka beats. Liksom, nu ska vi kalibrera hela den här grejen. Men märker helt snabbt att han så här, vad tycker du om de här referenserna, den här världen, typ soundet på den här gitarren och soundet från den här versen på den där Stevie Wonder-skivan, hur trummorna låter på det breakbeat. Och jag bara, fan jag är inte redo för det här just nu. Men att han ändå inkluderar dig redan där i den processen så tidigt så att du får bestämma, du får co-producer. Vi skapar allting tillsammans liksom. Ja. Och jag hade kommit till den tanken så här, fan mitt mål med mitt textförfattande och det jag måste utveckla är att jag vill vara mycket tydligare. Vilket visade sig vara en jätteutmaning. Han skickade de här beatsen. Han skickade en mapp med 20 beats. Och i dem så ligger liksom det som blev skivan.
Och det tog 2 månader. Och han frågade direkt så här, typ, men kan inte du komma till studion imorgon och typ spela in en vers? Och jag var så här, jo, lätt. Jag ska kolla om jag kan i schemat. Typ. Men jag hade så här, jag vet inte ens vilket språk jag vill använda för den här. Det här kommer ta tid för mig. För att jag ska fatta vad mitt vokabulär är för den här skivan. Det lät som att det var så du formulerade dig när du gjorde Drift till exempel. Att det var väldigt mycket tid du tog innan du gjorde hoppet. Men här blev du kanske tvingad till raka motsatsen. Ja, fast det tog ju ett år för mig att fatta vad vokabuläret var. Och han hörde av sig månad efter månad och sa, men kan du komma till studion imorgon? Och så, men fan, det händer ju inte. Nu känner jag mig sjuk igen. Liksom. Men sen efter ett år så började jag fatta, fan, okej, nu har jag liksom byggt upp den här världen som jag behöver för att kunna vara där jag ska vara för att göra en skiva. Och då tänkte jag också, nu är det fan kört. Han typ slutar höra av sig, liksom ta upp den här bollen igen nu. Jag kommer aldrig få en så här peppad igen. Liksom, jag hade det där momentumet från honom som jag skulle ha utnyttjat. Men han är så jävla fantastisk så han blev ju svinpeppad så fort jag skickade någonting. Och sen därifrån så tog det liksom ett år då vi tillsammans gjorde färdigt skivan. Men den satt långt inne för mig. Som det ofta gör. Fan vad nice. Jag tycker vi kör en lyssning och återkommer. För jag tänker på ett par grejer som har hängt med från Cool och Drift på tal om vad finns kvar. Som vi återkommer till. Men vi kör nästa låt som heter Rubiks kub. Vill du säga något om det innan vi går in? Busy, liksom. Just nu tänker jag bara på hur jag ska se ut när jag lyssnar på det här. Så det är inte stel. Innan du sätter igång den faktiskt så vill jag ändå. Ja. Det är en sak du säger i den här låten som jag tycker är det finns en struktur du konstant använder. Det här är någonting du gör ganska ofta. Men specifikt i denna så gör du ju det på ett sätt som markerar. Nu är det här är första versen. Det här är andra versen. Nu kommer den tredje. Ett hjärta är en Rubiks kub där till exempel. Och sen i nästa rad säger du mitt hjärta som en Rubiks kub. Och sen så säger du mitt hjärta det är en Rubiks kub. Berätta lite om de här liksom återkommande sammanhängande men ändå smått förändrade. Fan vad glad jag blev att du säger det här. Ge ett props till de här. Jag läser från pappret just nu. Så att de får mig att framstå som jäkla fan mycket vad glad jag blir smartare att ni har gett den här infon. Nej men det är sjukt. Jag tänkte på det här igår. Varför jag gör det här. Och jag vet inte mer. Alltså, jo, jag vet att jag har ett svar på det. Men det är också... När vi pratade första gången så ni satte igång svinmycket i mitt huvud där. För jag har aldrig typ analyserat mig själv. Utan så här, jag vet vad min process är. Jag vet vad jag behöver för att kunna liksom göra det jag vill göra. Och så här, följa min vision och slutföra det. Det har jag liksom unlock. Även om det är en svår process. Men jag fick massa frågor som jag aldrig hade funderat på. Och en sån här grej som jag insett kopplat till det här typ att man har haft ett helt liv innan. Alltså jag har ju levt mitt liv tills jag är 34 och jag är influenced av mitt liv. Men så här, Lupe Fiasco har en låt som heter He Say, She Say på Food and Liquor-plattan. Classic. Där så säger han samma saker på vers 1 och vers 2 men med olika perspektiv. Och det är liksom så här, det är supersimpelt när man hör det. Men jag vet att när jag lyssnade på det första gången, när jag fick höra vers 2 då, att han ändrar ett ord för att ändra lite grann perspektiv på vem det är som säger det eller vem som tar emot det. Jag sprängdes av det när jag hörde det. Och försökte förklara för mina kompisar också, så alla fotbollsgrabbar så här, nej men du fattar inte. Alltså, på vers 1 säger han det här, men så ändrar han det där ordet på vers 2. Den låten, efter att vi hade det här samtalet, den har ju typ format mig
helt. För också att i det är ett återkommande tema för mig. Att liksom vers 1 startar på ett sätt, vers 2 startar snarlikt, men det ändrar lite grann i perspektiv. Så Rubiks kub är ett lysande exempel där. I att, för det är också så här, jag försöker jobba jättemycket med uttryck i min röst, och liksom vers 1 och 3 på Rubiks kub har mycket mer energi i hur det sägs. Och vers 2 är liksom ett energilöst uttryck som också då speglas i musiken, då det bara blir ett breakbeat som är filtrerat. Så de där små ändringarna, det vill jag säga också i det här, jag vill inte gå för mycket heller på att så här, slå er på näsan så här är det. Utan jag vill hellre mer vägleda i typ hur jag tänkt när jag skrivit det. För eran uppfattning är exakt lika viktig som min uppfattning av alla låtar. Men jag gör det för att jag med små subtila medel ändrar typ uppfattningen av samma sak. Och med det typ försöker bredda ett tema. Fett. Fan vad skönt att du gav ett så utförligt svar på just den här grejen. För att jag tänker väldigt mycket också på den här röda tråden-grejen, men som oftast blir väldigt kladdig. Det blir liksom som ett spindelnät istället för att faktiskt bli en nice linjär upplevelse. Vilket jag kan tycka är nice ibland när det är tvådimensionellt istället för tredimensionellt. Vilket jag tycker är specifikt bra på att utföra. Men skit i det. Jag ska inte, vi kör den här låten. Så har ni fått lite perspektiv på tankarna bakom det. Rubiks kub. Nice. Jo, men vi slutade det där med att det är ändå ett par grejer som, och då har gått in på det lite redan. Men att vad som finns kvar, och det vet jag för att vi pratade om det för ett tag sedan. Men det är något som finns kvar för cool och drift, det är du nämnde om att konstruera ett vokabulär inför varje platta. Vill du gå in på det? Alltså det är en metod som finns kvar från arbetet med de grejerna. Kan du bara beskriva och förklara det lite vad det är? 100. Det här är också så här, det här var aldrig en medveten strategi, utan det är också så här att titta tillbaka på så här, hur funkar man och vad hände. Och jag gjorde ett fruktansvärt mixtape när jag var 17 på engelska. Som bara låg baserat på liksom hybris och naivitet. Alltså, det är klart fan. Det är klart som fan att jag ska rappa också. Och liksom med det gå in med en jättehunger och bara så här ladda hem YouTube beats och så här. Fy fan vad tung jag är. Inte tänka så mycket. Och sen så det ledde till att min första konstellation Brodion och Friman kom till. Och Friman är då Fricky idag. Och det är lite grann samma sak. Att så här, då började jag liksom tänka på så här, vad vill jag typ säga. Och Erik där och då var väldigt så här. Fan vad fett, det var fest och fan brudar. Vilket var jättekul också liksom. Och jag tyckte väldigt mycket då när vi satt och skrev så här, mina texter, de var ju djup. Vilket när man lyssnar nu så här, jag var ju exakt lika liksom naiv då. Men sen då började jag fundera på hela det här att gå från alltså den tiden när jag gick fotbollsgymnasium, gick i 2:an och insåg att jag hatar fotboll, jag vill börja dansa. Och då som ung vuxen började fundera över den tiden att så här, fan, det finns någonting i det här som jag verkligen vill prata om. Och jag måste komma på hur jag vill prata om det här. Och det gick upp för mig väldigt snabbt att det här kommer vara ett liksom albumkoncept. Jag vill skriva det här i en berättelse med massa tracks. Och den sista låten som Brodion och Friman släppte, som heter Hopdiga, på den tredje versen där, som är min tredje vers. Det är en jätteliten grej, men som också så här, som Lupe Fiasco jag insett nu hade jättestor betydelse för mitt sätt att skriva på. För då, jag säger
att prästen ska mässa ut mina texter. Alltså enkelt, när det väl är gjort. Men när jag började, liksom för cool, så skrev jag gjorde en riktigt dramatisk grej så här. Flyttade ett halvår till Berlin själv, för nu så ska jag skriva det här albumet. Riktigt jävla lökigt. Och satt och så här, typ ville grotta ner mig i de här tankarna och så här, men jag måste må piss också. Och jag var väldigt, väldigt lost. Jag liksom strukturerade upp att det här är storyn, det här är liksom contentan av det jag vill ha sagt. Jag började fatta vart det utspelar sig, för det är också en jätteviktig del att så här, jag måste ha en film i huvudet, att så här, det här är bilden. Och därefter börja bygga scener, att så här ska vi ta oss igenom filmen. Så varje låt är för mig en scen i filmen. Varje gäst är liksom en skådespelare som kommer in i filmen. Och jag hade allt det on lock. Men jag hade inte liksom sättet att skriva på. Jag fattar inte liksom hur jag skulle berätta. För i det här Brodion och Friman-konstellationen, det ska vara funkigt, det ska vara kul. Så, men fan, det applicerar inte på den här världen som jag vill prata om. Men jag kom mycket tillbaka till den här prästen mässar ut texter. Så det är någonting i det som verkligen så här, det fångar någonting hos mig. Och jag fattade inte där och då, men när jag började kolla på det, så här, vad är det i det här jag gillar typ? Det är så himla liten mening också att ta mycket från, utan så här, varför tycker jag det här är fett? Så under de där 6 månaderna då satt jag och försökte skriva rader som påminde om det. Och efter ett tag så började jag fatta, men fan, typ så här, präst, det är någonting så här i det religiösa språket. Så här, Gud förlåt mig. Det är ganska fett. Så jag har fått det här bitet. Jag vill börja med något jävla slagkraftigt. Jag hade liksom flowet så här. Där ska jag börja. Så vad fan ska det vara? Så bara, Gud förlåt mig. Så bara, fan, det här gillar jag som satan. Och så började jag hitta små fragment. Jag insåg inte där och då att det var kopplat till religion. Och att så här, språket i religion, det är så jävla så här slagkraftigt. Det är som skrivet för att man ska ta till sig det snabbt på något sätt. Men det tog ju som sagt 5 år mellan Cool och Drift. Och tittar man på Cool, det är jättemycket sådana återkommande referenser som är liksom ett religiöst språk. Och jag fattar nu att jag höll på att bygga upp vokabulär för Cool som är kopplad till religion. Och jag strugglade jättemycket i de här 5 åren mellan Cool och Drift. För jag inte hittade mitt vokabulär. Jag vill inte behålla samma typ av språk som jag hade på Cool. Jag vill inte göra liksom Cool 2. Efter jävligt lång tid så lossnade jag att jag ska använda blomspråket på Drift. Att liksom det här med att så här, typ 10 rosor betyder det här, och ger ut tulpaner som är ljusa, då betyder det här. Och typ när jag fattade det för Drift, då gick det ganska snabbt att kunna börja jobba. För jag hade också samma sak, jag hade filmen, jag hade scenerna. Men det tog typ 4 år innan jag fattade så här, jag måste också, på samma sätt som är Cool, bygga ett vokabulär. Och sen, det var när jag insåg det för Drift som jag insåg att jag hade gjort det för Cool. Och då att gå in i Följ inte mig, då var det typ en självklarhet i min process att så här, när Danne skickade alla de här beatsen, då var det så här, okej, men först så måste jag bygga upp mitt vokabulär. Nytt språk liksom, ja. Exakt, och det är som en självklar del i min process nu. Och det har varit självklart från start, men jag har inte fattat det typ. Att det är en del av min process. Och då var jag så, förfölj inte mig. Det var religiöst, liksom vokabulär för Cool. Det är blomspråket på Drift. Och sen så, följ inte mig, då var det bara, jag ska vara tydlig. Jag ska vara alltså, ännu mer ärlig. För i och med att jag skulle korta ner det jag säger, så måste jag vara ännu mer tydlig. Vilket var typ den största utmaningen i allt jag har skrivit. Det låter väldigt mycket svårare. Följ inte med formatet. Utifrån, ja. Enormt svårt. Att liksom, för du är ju vanligtvis en väldigt tät människa i ditt uttryckssätt, rent musikaliskt och lyriskt. Och det är det ju inte här. Här Exakt. Är det ju jävligt mycket mer luft. Vi snackade om det lite innan du och jag. Och då måste man vara jäkligt mycket mer återhållsam. Och måste leka med pauserna och den här luften. Liksom. Då är det blottad på ett annat sätt också. Verkligen. Och den liksom
För jag såg bara den här musikhjälpen igår, den grejen du gjorde. Så satt du där tyst i typ 3 bars. Och blicken bara vandrar liksom. Klia fingrarna. Liksom, känner du att fan, jag skulle haft en riktig rap-vers här. Här skulle det komma mycket med info. 48 bars som jag crammat in i 10 bars. Liksom. Eller, ja. Men det är det som är så jävla fint med det? det här projektet. Att, det är som en helt annan känsla till det i att det känns ju verkligen som att jag har gjort det tillsammans med de här musikerna. Och förstått alltså både vikten och typ funktionen av... Alltså där, obviously så har jag fattat funktionen och vikten av instrument. Det låter som en idiot när jag säger det. Men att sättet de uttrycker sig på, det språket är minst lika viktigt som det jag säger. Jag är också eller jag är ett instrument också i mitt uttryck. Och där är typ sista låten på Följ inte mig. Refrängen där är tom. För att Danne spelar gitarr. Och det är det som är alltså rummet för... Det är det som ska sägas på den låten. Liksom. Så det kliar inte alls fingret, men nu sitter jag typ och njuter för att jag har typ en dialog med de här musikerna. Liksom. Ja. Och det är jävligt fint, tycker jag. Väldigt. Alltså det gör ju det betydligt mycket behagligare att lyssna på. Alltså det tycker jag ger ett... Det finns ju ett annat värde i att det är tätt. Det finns ju en funktion där också. Så att det är inte det att det är ett värdelöst sätt att formulera en låt. Men när man får den här luften så gör det någonting helt annat faktiskt. Då ser dig själv som ett instrument som kompletterar mer än att du liksom är den där korven. Som ska liksom bära allting liksom. Ja. Det är så nu kommer jag bara förvänta mig att ni vet mina låtar, men det finns en låt alla som heter... Alla är jättepålästa här. finns en låt som heter Snacket. Och, alltså, jag älskar den låten, det är från min första skiva. Men typ när vi ska köra den live, då är det alltid så här... Jävlar vad mycket text. Du får ta sats. Liksom. Ja, alltså verkligen. Jag är så här, bara kuta igenom. Jag kan verkligen vara så närvarande när jag kör live, men när jag kör Snacket då är det så här... Senast spelningen var i Gävle, då... 3 stycken riktigt taggade längst fram och så här, jag hör direkt på låt 1 att de här kan mina låtar bättre än vad jag kan. Så på snacket så här, jag tappar bort mig och de stod så här bara, typ så här, vad gör du? Jag bara, men fan vad gör du? Kan du ju köra det? Så verkligen. Så det finns ju den delen också, det är väldigt, väldigt bekvämt. Är det också något som Daniel och du har pratat om? Och har han ett annat perspektiv och kanske bidragit till det på något sätt? Eller vad du visste det redan innan? Eller var han så här, shit, fan, kör något tätt på det här liksom? Alltså, nej, det var ju, alltså, den här insikten av typ hur vi kommunicerar med varann via våra instrument, det var ju att lära känna honom också. Och typ, liksom den fruktansvärda jävla kompetens som han kommer in med i ett rum. Och bara så här, för det är ju så här, jag vill inte kasta skugga på någonting annat jag har gjort, för jag är väldigt stolt över alla låtar jag har släppt. Men det är just det att jag har bara suttit med producenter som sitter i Logic och liksom lägger på saker. Men hur vördnadsfullt han kan liksom komma med ett förslag så här. Jag tänker det här lilla i det här utrymmet. Det vill jag ha sagt där liksom så här. Och bara så här, förståelsen för den så här. Och också höra det när han spelar det så här. Ja, det är exakt det som ska hända här. Så det har varit sjukt utvecklande. Att få sitta så nära en så fruktansvärt kompetent musiker och producent. Så det har ju ändrat hela mitt sätt att typ se på det jag håller på med. Så nästa skiva, då kanske det bara kommer vara instrumentalt. Så jävla nice. Bara så adlibs. Det är bara det är underskattat ändå. Alltså verkligen. Välvalda adlibs. Liksom. Strategiska adlibs. Sen är det under ditt namn, fast det är en annan producent. Ja, alltså, svinnice. Jag tycker vi har liksom naturligt plöjt igenom mycket av det som jag ser framför mig här. Vi förenklar samtalet en aning. Vi snackar om omslaget. Vem är det som har gjort den? Ja, just det. Vi har väl en... Okej, det var inget. Ja. Jag hade ett jobb idag, då att ta med vinylen. Jag kollade på Victor. Det var en lång dag igår. Jag är ledsen. Vi har inte vinylen. Har ni sett? Men ni har alla sett omslaget omslaget. ser ut med handen och allting. Ja.
Det Är det din hand? Det är min hand. Det är alltså så här, det är det här att jag vill ju fan inte slå på näsan. Men det är min hand, det är Lamia Karic som har tagit bilden. Från Malmö. Ja, jag tror hon har bott i Malmö i alla fall. Det finns nog några här som känner Lamia. Är hon från Malmö? Född och uppvuxen? Hon har bott här. Helt otrolig. Hon tog alla bilder för hela liksom, albumkampanjen och alltså helt jävla otrolig person. Och det lilla jag kan säga är att jag har en 4-årig son. Samtidigt som den här processen att göra färdigt skivan hände så lärde han sig att rita gubbar. Och jag kom hem en dag så tog han fram, vi var en liksom pysselhörna hemma. Och så tog han fram papper som vanligt och så liksom brukar bara dra streck överallt och lite på väggen och så här. Och så sitter man, fan Gud, vad nice. Det är så jävla nice alltså. Jag hänga på kylskåpet. Exakt. Och sen så tog han med pennan och så gjorde han bara en riktigt avig jävla gubbe. Och det är inte den gubben som är på handen. Men i den, alltså, liksom den process som jag var i att så här, färdigställa ett album och han liksom är typ så här, starten på att så här, lära sig göra saker. Jag blev så... Det var ett jävla sjukt moment på något sätt. Kände den nyhetens behag kanske du kände när du samarbetade med Danne till exempel? Ja, men och så här, typ också att i det här med det temat där på skivan så här, att så här, det finns inget svar eller någonting, så var det som så här, typ, det här är typ det finaste jag sett i hela mitt liv. Det han har gjort. Så från det så vart jag så här, men fan, jag hade redan haft den här idén om att så här, på drift där det också händer på omslaget. Och mycket av mina så här, referenser är mycket händer har jag märkt. I min Pinterest, det är så här, det bara händer. Och i det här Följ inte mig är ju liksom en uppmaning. Så jag hade ganska länge tänkt på att så här, typ så här, ska omslaget vara typ att jag håller upp handen för mitt ansikte, så här, att så här, stopp grejen. Men så i att applicera liksom det som Tage gjorde, så här, bara, hur översätts det här på typ en hand? Och så tänkte jag så här, jag ska rita som att det vore Tage som ritade det här. Och så det finns någonting väldigt liksom personligt i det, i den, eller Följ inte mig gubben, men också i att så här, fan, det känns som att jag går för djupt. Men, nej, tvärtom. Jag tycker att det här talar i exakt samma klang som hur du har approachat hela skivan. Alltså du har istället lyssnat på, du har inte försökt filtrera dina känslor så mycket och bara lyssnat på de här liksom instanserna. Precis, universe is talking. Och bara låtit det vara. Och när din handfetisch är en... Ta bort det där, sa jag! är en sån grej där det är nollsträcka mellan tanke och känsla. Nej, men för det är lite hur jag tolkar det. Okej, ni får pausa mig om jag går för djupt. Men, nej. Det är exakt det detta handlar om. Det är exakt för det är också det med att liksom originalgubben, när jag började skissa på hur den skulle se ut, så var det en sur mun. Men sen så fick jag som en blixt från klar himmel något gammalt minne om att för barn, alltså alla nallebjörnar man gör till barn, så är munnen rak för att barnet ska kunna applicera sina känslor på vad den här björnen känner. Fan vad psykologiskt. Så därför blev det en rak mun på det där, så att det är öppet för tolkning när man lyssnar på det där, att så här, beroende på vilket mode man är eller liksom hur man tolkar skivan. Så liksom så här, återigen, det är en väldigt viktig grej för mig att inte slå på näsan. Jag vill vara tydlig, men jag vill inte slå på näsan. Och då känns den där raka munnen att så här, hur du tar emot det här, det är det som är det viktiga. Jag vill inte placera er direkt med att det är en sur mun på det här. Att det här är typ en ledsen gubbe. Så här, den kanske är svinglad. Ja. Jag vill fånga den här sur mun-grejen. För den går segwaya perfekt till min nästa fråga. Känns. Så jag tar jag trumfar ditt ego med mitt ego just nu. Du nuddar vid depression här i din skiva. Sur mun, tänkte jag då.
likhetstecken. Är det kanske därför också du valde en lite mer neutral look på självaste visuella biten, så att det kanske inte skulle bli för deppigt, för att du tappar ju in i det här ämnet flera gånger. Speciellt i låten som vi strax ska spela, Allt vi inte pratar om. Ja, fritt fram. Alltså jag håller ju med i allt du säger. Alltså det är ju liksom ett... Jag ska inte säga... Så här, jag vill inte säga att liksom nödvändigtvis depression eller deprimerad är någonting som jag faktiskt pratar om, utan det handlar mer om att prata om mörker. Min flickvän liksom så här, för det är många i så här hur det skrivs om skivan och så här, att så här, och hans, de har aldrig använt ordet depression, men liksom så här, och hans mörker och de här stora demonerna så här. Ja, alltså jag pratar om dem, men det är för att vi alla har dem. Och då, Lovisa, min flickvän, hon var som så här, alltså, ja, men typ, vi läste någon recension eller någonting så här. Hon var så här, typ, känner du att det här stora mörker som folk skriver om dig, att det är som du är? För det stämmer inte. Och jag känner inte heller så här, jag är inte någon person som går runt och är mörk. Jag har en massa mörker. Men jag har enormt mycket ljus också. För det är så vi alla är formade. Sen blir det speciellt med låten Allt vi inte pratar om. Och det här är applicerbart. Alltså det här är inte bara applicerbart på min uppväxt och vart jag är ifrån. Men det finns ett skämt. Jag växte upp runt skämtet att norrländska män går hellre ut i skogen och självdör än att prata om hur man känner. Min farfar tog livet av sig. Det är inte så kul skämt. I den låten att så här, nu som 34-åring som sagt, att så här, titta på vart jag kommer ifrån och allt jag har gjort, att så här, det här typ skämtet, vi har ett gäng 10 stycken fotbollsgrabbar, alla bor kvar i Umeå fortfarande, alltså det är mina absolut bästa vänner, jag älskar dem, och typ så här, titta tillbaka på den tiden, att så här, ja, okej. Det hände jävligt mycket skit som det händer i livet. Som vi bara så här. Fuck. Hörde ni det där som hände den där personen? Eller att den där personens mamma är sjuk nu. Vi pratade inte om det. Vi fanns alltid där för varandra. Men ingenting sades om det. Utan det blev så här. Vi tar en till FIFA-match. Vi kommer fan spela FIFA med dig hela natten. Och det var livsviktigt för oss att vi gjorde det. Men nu med liksom att ha levt så här länge och förstå också hur viktigt det är att ventilera. Och liksom, det här är personen jag bryr mig om mest i mitt liv. Men vi har inte pratat om de saker som var mest hemska i våran liksom, uppväxt. Det är en sorg i mig också. Det är också, ja, det är typ, nej, jag pausar där. Tack förresten att du delar med dig det. Det är en sak du säger, nu parafraserar jag för att jag kommer inte ihåg raden precis som det var, just om din farfar där. Var det så han kände liksom? Var det så han upplevde det där? Säger du något i stryk med det? Finns det då en förtryckt form av känslolöshet? Känslor som ni inte har avverkat i gänget till exempel? Den där FIFA-matchen som gör att ni inte behöver tappa in på ämnet kanske? Eller som bara liksom, ja,
funkar som någon form av balsam. Är det många sådana instanser? Är det många sådana stunder? Kanske för många sådana stunder. Och du hade velat att det var annorlunda? Just den delen i låten, den blir ju för mig, det finns ju många lager i den. Att du vet när farfar gick ut i garaget och stannade där, han kanske också tänkt samma saker, han kanske var så här. Just det. Så. Att liksom så här, vi checkar in på varandra hela tiden nu i vuxen ålder, jag och mina vänner. Och liksom, vi har ju pratat igenom de här sakerna och så här. Men i att min farfar inte pratade om någonting, så vet jag inte på vilken, alltså vad krävs för att göra en sån sak liksom. Det vet inte jag för att han inte pratade om. Han la totalt locket på. Så liksom så här, i ens egna eller mina vänners mörkaste stunder, liksom, hur nära är de på det som hände? If that makes sense. Absolut. Så det är det är inte liksom en sån här Gud, vilka mörka tankar jag har haft. Utan det är bara så här, eftersom att han inte pratade, alltså hur långt ska man gå med det? För allting är ju liksom grader liksom. Och din, alltså du har sagt flera gånger idag att det är upp till hur vi tolkar det. Men jag håller inte helt med om det faktiskt. Jag tycker din avsikt väger tyngst här faktiskt. Och hur du säger det. Och det här, till exempel detta, det är ju därför vi gör detta lite. För att man ska kunna få höra den riktiga vinkeln. Så nu vet vi liksom perspektivet till det. Så blir det inte det här att någon recensent kommer in och bara, gud vad mycket mörker. När det egentligen kanske bara var, när du bara egentligen ville berätta en berättelse som inte var riktat på det ämnet. Den är ju det är ju en av 2 rader som är, alltså det är ju direkt hämtat ur verkligheten. Allt annat försöker jag få så mycket perspektiv och erfarenhet som möjligt från andra människor, men den raden är ju liksom hämtad helt från min verklighet. Och det fick vi också lite förklarat innan när du målar ju bilder, den här prästraden till exempel, som direkt kastar in en i ett scenario. Det handlar inte längre om en punchline. Det handlar inte längre om rimstrukturen eller vad det skulle vara för någonting, utan det handlar om att måla upp den här bilden. Och sen så droppar det in några riktigt potenta doser av riktig verklighet. Och sen tillbaks i det här liksom mer bildliga, beskrivande. Men när man börjar förstå sig på hur du funkar så blir det ju jäkligt mycket mer intressant. Och det är därför vi la om strukturen här inför din intervju. Där vi lyssnar på låtarna först efter vi har snackat om de här sakerna. Just det. Så att vi kör det. Jag kan säga en sista gång. Kör. Nu får ni all the trivia. Men också allt vi inte pratar om. Den raden, den titeln. Det är när jag var 8 så blev jag babysit by my uncle. Den liksom yngsta av 4 farbröder. Och då frågade jag honom, vad hände farfar? Från ingenstans. Magnus är superhärlig. Men då så switchar han och så sa han bara så här, det där pratar vi inte om. Vilket då också liksom föder den kulturen. Och jag var 25 första gången jag pratade med min egna pappa om vad som hände. För där sa jag, okej, farfar pratar vi inte om. Så titeln är liksom också hämtad direkt ur verkligheten. Den är mindre individuell än vad jag själv tolkar det som. Alltså att den berättelsen tillhör flera. Fick vi just veta. Där har vi den. Nice. Vilka utmaningar ställs du inför
förutom det du har sagt nu med hur du har gjort plattan, vilka är de största motvindarna? Det behöver inte vara motvindar heller, det kan vara kanske bara långa processer. Ja, men rent i liksom textförfattande så tampas jag ju enormt mycket med alltså inte tvivel. Alltså från att gå från den 17-åringen som så här, jag kan fan göra vad jag vill. Så har jag märkt att ju längre tid som går och ju mer saker jag får göra så tampas jag mycket, mycket mer med så här, vem fan är jag att ha den här plattformen? Det är en av mina största demoner i processen. Känner någon form av imposter? Inte imposter. Alltså, jag tycker att alltså, om jag ska vara helt ärlig, jag har tänkt mycket på det här med imposter syndrom. För jag har hört väldigt många som säger att de har det. Och jag har inte kunnat relatera, om jag ska vara helt transparent. Men nu när jag fick spela med mitt nya band så kände jag en stark jävla känsla av imposter syndrom. Alltså, okej, det är så här det känns. För att så här alltså bara på imposter syndrom-temat så alltså från att jag var typ 15 till idag så har jag lagt liksom tills mina barn kom all min vakna tid på att försöka utvecklas, bli bättre och liksom, inte bättre, göra mer saker som är rätt för mig, och aldrig försöka liksom, det är aldrig från någon annans bekostnad eller någonting. Så jag tycker att jag har lagt mina 100 000 timmar på min craft. Och det var det jag märkte när jag fick spela med de otroliga jävla musikerna. Att så här, det här är, jag måste steppa upp här. De här är så helvetes bra. Tidigare när jag har spelat med så jävligt mycket duktiga musiker, men då är det så här, typ referenserna i när man var lite repan, då var det så här, typ, men vilket håll ska vi ta den här? Och då är man så här, men lite mer punk i liksom refrängen och så kör vi lite jazzigt i versen och så vad fan fett. Och så blir det svinfett. Men här märkte jag direkt när vi kom in i repan, när en fråga liksom, vart ska vi ta den här låten? Och så tänker jag typ så här, säger jag så här, ja men lite mer punk i refrängen och sen jazz i versen. Men så är det liksom Emanuel som bryter in då, han bara, ja men jag tänkte på det, det här mixtapet som Stevie Wonder släppte 72. Och så tänkte jag så här, vad fan händer nu? Och då liksom, innan han avslutar den meningen så säger han, ja, låt 9. Emanuel säger, exakt. Vers 2 där. Soundet på den gitarren som kommer. Det skulle jag vilja vara ute efter för del 1 i den här låten. Då kände jag väldigt snabbt, okej, jag ska hålla käften hela det här samtalet. Liksom. Men också då så här, för i så här, det kopplat till liksom textförfattaren eller den genre liksom, också så här, jag har verkligen lagt mitt liv på det här, vilket jag inte gjort i så här live-sammanhang, och därför kände jag väldigt så här, fan, jag hör inte hemma i det här. Jag förtjänar inte att vara i det här sammanhanget. Men just när det kommer till textförfattaren och berättaren, där är så här, jag har fan all min jävla vakna, jag har fan pluggat ordboken i 2 år varje morgon för att utvecklas och liksom kunna bidra med någonting till, alltså utöka genren. Alltså, helt ärligt så känner jag inte imposter syndrom. Men det är just det här med att vem fan vill lyssna på mig? Varför skulle någon vilja vara intresserad av att, alltså jag fattar ju typ rationellt att så här, jag släpper album och man bygger liksom ett otroligt community. Alltså jag fattar det rationellt, men känslomässigt är det så här, who the fuck am I
att ta en mick och att någon ska lyssna på mig. Det känns surrealistiskt att ni är här. Det är liksom så här, det är det jag säger så här, det första jag säger är vi är i ett rum här tillsammans och ni lyssnar på, det är, hade jag varit 17 då hade jag varit så här, men fan ni skulle sett! Gjorde en fet vers igår! Men nu är jag verkligen så här att, och jag märker att jag tampas ju längre tid som går, ju fler projekt jag gör. Så jag måste mer förlita mig på att så här, sätta visionen i första hand. Att så här, jag har ett behov av att prata om de här grejerna. Jag får inte börja tänka på hur det ska tas emot. För då kommer jag börja tänka, okej, ingen borde tycka eller tänka någonting. Man ska bara prata med varandra i ett rum. Ingen ska säga någonting när du har gjort 100 000 timmar. 10 000 ifall ni inte catchade den referensen, bara för folk som är lite tröga som jag själv. Alltså 10 gånger mer än 10 000 timmar. 10 gånger mer än 10 000 timmar. Vid det laget känner jag, gillar folk inte det så fuck det liksom. Men det handlar inte heller om att folk gillar det eller inte. Det är mer bara så här. Hur de tolkar det väl, ja. Varför skulle någon vilja lyssna? Varför inte är min direkta rebuttal på den. Nej, men så det blir en motsatt. Tolka vad du säger. Alltså, kör du. Du får jättegärna översätta. Så att det behöver kännas meningsfullt. Du försöker hitta en... Alltså det där, varför ska någon lyssna? Du behöver känna att det känns meningsfullt. Och hur förmedlar jag den här meningen? Eller hur förmedlar jag en känsla av meningsfullhet till lyssnaren? Liksom. Och det måste bottna i något riktigt. På något, liksom ett liv, ett riktigt liv. Och riktiga... Och det blir ju liksom typ så här ännu tydligare för varje projekt som släpps också. Att så här, det kommer typ närmare och närmare någon typ av kärna i mig. Och det känns också som att så här, jag måste... Projekt 4. Men det kanske fan på riktigt slutar med ett instrumentalalbum. För att jag kommer plocka bort mig själv ur ekvationen. För att så här, lyssna bara på det här och det får jag översätta det vill jag säga. Det är kanske därför alltså, du söker dig till och andra söker sig till dig. För att du vill... För du har ju liksom Aylas godkännande. Du har ju också Dannes approval. Det är ganska sjuka människor som alltså, är otroligt bra på att göra det de gör. Vilket på något sätt går i samma frekvens som din musik. Det är kanske därför du söker dig till den typen av människor. Men finner du ingen bekräftelse där? Lite så, jag försöker säga. Jag skulle vilja säga att jag inte är ute efter bekräftelse. Alltså då hade jag försökt att släppa en låt i månaden. Att så här, jag är ju så fruktansvärt ohållbar som artist. Att släppa liksom cool och sen tar det 5 år till nästa skiva. Snälla, fortsätt göra så. Nej men alltså det finns inget alternativ. Utan det är det här enorma behovet av att faktiskt berätta någonting som jag vill prata om. Och det tog 5 år att fatta vad jag ville prata om mellan cool och drift. Det tog 3 år mellan drift och Följ inte mig. Och sen så kommer jag snart alltså tar det 5 år till, då är jag ju fan nästan 40. Och då... Säg inte så, jag är nästan nej men det är inte det. Jag funderar på... Sen jag var... Det har ingenting med att vara 40. Jag ser fram emot det. Men jag har väl... Det är lite Andre. Det är exakt. Stacks, liksom. Men det är exakt det. Om, liksom? Det är exakt det. Och jag är livrädd att vara liksom den vita rapparen som är 45 och kepsen bak och fram och snackar om den bästa 16 att det var bättre för. Så jag har sagt att jag ska sluta vid 40. Det var bara. inte för länge sedan vi faktiskt snackade om det. Den här, vad som händer med identiteten hos våra liksom, gamla rappare. Ibland är det inte så charmigt att titta på den utvecklingen faktiskt. Det är det jag menar. Så den är väl befogad på något sätt. Jag tycker du svarar på en fråga som vi faktiskt skulle ställa. Så jag ställer inte den frågan. Och istället hoppa in i... För jag tänkte på Ayla lite och jag tänkte även på Danne. I och med att det finns en live-aspekt där. Är det viktigt för dig att spela live? Är liksom... Tänker du i processen av skrivandet på live och andra liksom outputs?
under den stunden? 100%. Dels så insåg jag jävligt snabbt att jag vill... Alltså jag ser verkligen, när vi spelar, då ser det verkligen som att alla som är där, vi upplever det tillsammans. Det är inte liksom så här står vi på scen och där står ni. Utan så här, nu ska vi ha den här kvällen tillsammans. Och också så insåg jag jävligt snabbt att jag fattar min egna musik i livesammanhang. Det liksom tas bort ett filter på något sätt som i det inspelade som bara kan touchas live. För drift, då jag började spela väldigt mycket mellan cool och drift. I drift så kan man höra det är jättemycket val i drift som är gjort för att det här ska vara live. Alltså bara så här, låten som heter Wikiflow, att så här, den hade kunnat stanna vid att så här, refrängen, vem här ligger lite lågt här inne, så här kan det vara lite banging beat. Säg hur det känns. Men det är liksom en call response i den inspelade refrängen. För att så här, det här ska upplevas live. Det här är en live-låt. Och det är svinmånga sådana val i drift som styrde det konstnärliga också. Och sen så förstod jag med Följ inte mig att i och med att allting är inspelat så kommer det här typ automatiskt fylla sin funktion för att alla kommer bidra till den förhöjda upplevelsen för att allt är live på riktigt. Liksom. Så det är en jätteviktig del. Jag hade inte velat haft ett scenario där jag inte fick spela live. Kom till Babel 31 januari. Jag skulle precis... Du ska spela något. Jag visste typ redan svaret på den här frågan egentligen, för att jag har sett dig, jag har faktiskt inte sett dig live, inte live, men jag har ju sett dig spela live liksom, genom klipp. Och jag vet att det finns en otrolig potens där och en liksom närvaro som jag inte tycker går att riktigt ifrågasätta. Lite på samma sätt som jag inte tycker att dina skills med din pengame inte går att ifrågasätta. Så att det här med att vem skulle lyssna på mig vill jag återigen inflika och säga ganska många alltså. Jag tror det är ganska många som tycker det är fel. Alla här i alla fall. Det säger jag utan att försöka ge dig alltså glittra smörja. Jag tycker vi på tal om det går på en lyssning. Ja, för att jag är bara rätt nyfiken på den här frågan. Hur mycket är vi över schemat? Är det Ganska, tack. Behöver... Bara så vi vet att vi inte sabbar formatet här. Helt perfekt. Gick det som tänkt? Skivan? Hur mycket liksom kom in i din vision? Hur många saker gjorde inte det? Vilka upplevelser hade du när den fick röra luft? Alltså, det snabba svaret är att jag nog aldrig fullföljt en vision så liksom noga som liksom originalidén. Men det finns saker som föll bort från skivan. Och jag är tyst nu för att jag tänker som satan. Om det är någonting som jag sörjer som inte kom med. För det är hela där Kill Your Darlings-grejen. Det är en låt som försvann som heter Löv eller rot, som tematiskt nog är det fetaste jag har skrivit. Sen så insåg jag ganska snabbt att ingen annan filar den här låten när jag spelar upp den. Det har testats. Du har haft listening sessions. Nej, men med liksom så här Danne och Kristoffer och Mats som är med på, som spelar på skivan, att så här, jag märkte att deras hype, det var inte samma hype som när jag spelade upp andra saker. Men jag tänker mer att allting som försvann eller inte blev, det kommer hitta sin plats någon annanstans. Till exempel alltså Löv eller rot-texten, den vet jag, den ser jag fram emot när den hittar sin kontext.
Den är inte dödad egentligen. Du har bara arkiverat den. Den ligger och dammar lite grann. Ja. Och sen så ska jag öppna den som en helig graal. När ingen är redo, då jävlar. Petter, när 99. När jag är 40. När du är skitgammal av 40. Inte det jag sa. Jag sa bara att jag ska sluta när jag är 40. Vi kan spela nästa låt. Följ inte mig. Sista låten också på skivan. Även titeln på albumet. Vi ska göra lite publikfrågor. Men innan det vill jag faktiskt höra en sista liten input om låten. Det här var ett jävla as. Det här är den mest utmanande låt jag har skrivit. Det var ett av de första beatsen som Danne skickade. Och jag kände direkt. Okej. Den här låten måste jag... Alltså, i det här att så här, vara i processen, så här, jag måste vara tydligare, försöka utveckla mitt textförfattande, så kände jag att hur det här låter måste liksom specifikt sammanfatta allt. Fan vad lätt. Och det var jävligt länge då jag tänkte att jag kommer inte klara av det här. Jag claimar inte att jag har klarat av det. Men i det här med det övergripande temat med det tar ett helt liv att lära sig leva, så blir det så här, så kände jag väldigt starkt att så här, det här måste kopplas in i det här avslutet. Och jag tänkte på det när jag sprang på toa. En av de rader som jag är mest stolt över, så här, som jag så här, där fick jag verkligen sagt det jag ville ha sagt. Det känner jag ju för alla rader, men här känner jag att med att vara tydlig men ändå lämna saker öppet för tolkning, att på vers 2 säger jag att läppar jag mött som har lärt mig om lögn. Alltså hela den sektionen egentligen. Jag tänker på hjärtan som glimmat men inte var guld. Saker jag tänkt som blev kvar i min mun. Blickar jag mött som har stulit min sömn. Läppar jag mött som har lärt mig om lögn. Specifikt den sista raden där. Ett ledmotiv för allt som jag gör, det är att saker ska vara sorgligt vackra. Och den kapslar in så jävla fint, tycker jag. Där får man ju ha åsikter om såklart. Men att läppar jag mött liksom personer som jag har blivit förälskad i. Som sen lärde mig vad en riktig lögn var. Det kapslar in så jävla fint. Alltså här, i det här att man kan kolla tillbaka också på vad som faktiskt blev. Alltså här, fram till en viss period så betydde den här personen typ allt. Och sen så kom perioden efter. Då ett helt förtroende bryts. Så med alla de här läpparna som jag har mött. Och sen, för mig är det ju specifikt en person då liksom. Så, och som lärde mig om lögn. Det är så jävla vackert tills det blir jävligt sorgligt. Och jag vet att för den här, det som triggade mig i det här, för jag tänkte liksom, okej, jag kommer inte kunna göra den här låten. Jag kommer inte kunna få sagt det jag vill ha sagt. Men det här med starten, den kören som är mitt sinne förvirrat, den kom till mig. Jag tror inte på inspirationsdoser. Jag tror på att sitta och nöta sönder i timmar och liksom analysera sönder och hitta små fragment. Men just den, mitt sinne förvirrat, den slog mig på en fucking tisdag bara. Ute och gick med barnvagn. Vad fan var det där? Och det var väldigt långt in i processen också. Att så här, jag hade som skrotat den här låten mentalt. Men den där raden kom och så här, bara, okej, basera allting
som jag upplevt på hur förvirrad jag fortfarande är. Och att jag fortfarande efter all den här tiden inte har något facit alls. Den raden, den som pratade till mig då, den räddade hela den här låten. Men den satt jävligt långt inne. Det är det som händer när man sitter med en tanke för länge. Sen så släpper man den. Sen tror man nu är det här min helt subjektiva. Hur många gånger har jag sagt det, by the way, på detta? Det här är min helt subjektiva. Att det är ju nästan raka motsatsen till att det kommer till dig. Du har ju öppnat upp varje kanal i ditt huvud. Just i och med att du har nött den här låten så många gånger i huvudet. Öppnat upp alla dina receptorer för att det ska liksom... Och sen när den kom, så kom den ju såklart bara sådär. Men då var det ju 17 000 armar som bara greppade den idén direkt liksom. Och från det gick det ganska snabbt också. Just. Så då, man bygger ju upp något sorts bagage i alla de här jävla tankarna som hela tiden. Och sen så är det väl liksom, don't look for love, love will find you. Exakt. Så. Men jag är väldigt ovan med att saker bara slår mig. Jag är en riktig jävla... Är det många återbesök? Alltså, det lät först som att ni gjorde skivan på ett mer liksom på en mer improvisatorisk plan. Men du får hem skissarna kanske. Och så bygger du på. Precis, verkligen. Så gick det till också. Och sen när jag börjar få fragment så sätter vi på studion och då sätter vi det. Liksom. Så det var inte det var en ganska liksom, fasuppbyggnad för hur skivan sattes ihop. Det var inte så här, nu improviserar vi fram någonting här, utan väldigt så här, okej, bland de här 20 beatsen, jag älskar de här 12. Jag kommer försöka skriva på dem och sen så hojtar jag när jag hittat någonting. Det tog ett år. Och sen så började det komma små fragment. Vi sätter oss i studion. Kristoffer och Mats börjar spela. Och så har de så jävla mycket. Det känns typ inte ens som impro, utan det är bara så här, okej, de är så jävla begåvade så de kommer bara göra det som behövs för den här låten. Och sen så klappat och klart, visst är det enkelt med musik ibland. Jävla skit. Och det låter vi vara sista ordet från Exakt, det här sista sidan av rummet. Ja. Eller nej, det är det ju givetvis inte, för att frågorna kommer ju vara riktade mot dig. Vi kör lite publikfrågor. Och ni som liksom inte har några än kan få lov att snickra på några redan, eller nu också. Men jag ser redan en hand där. Vi passerar micken direkt. Du kan introducera dig om du vill. Jättegärna. Hej. Jag heter Gina. Skriver också musik och driver musikkollektivet Fingerlicking. Vad fint att se kollegor sitta här och göra så bra ifrån er. Asgrymt, jobbat i Djurgården och allting. Long time fan, not a first time listener. Men jag har ju följt dig sedan 2016 och var med dig när du hade turné här i Malmö. Eller turné, du spelade på Mejeriet och i Moriskan tror jag. Liksom. Det såg jag. Och det är inte just det, men bara så att det är inte det jag vill fråga om. Men det var väldigt många tankar som kom upp när du pratade. Och du sa att denna skivans tema var att du inte hade en specifik metafor kring ditt vokabulär så som det var på de tidigare skivorna. Att Cool hade mer med Gud att göra. Det var där du landade med ditt språk. Och sen Drift var det blommor. Och nu med Följ inte mig så sa du att det liksom var att du ville komprimera, att du ville vara så koncis med vad du har att säga. Men så var det någonting också som avslöjade att det kanske är en form av övergripande begravningstema över dina släpp. Liksom. Du har Gud, du har blommor och nu har du tystnad som du leker med på olika sätt. Men som ändå är så pass tung att det är liksom, det är kompakt tystnad och det är en tyngd i tystnaden som verkligen för mig får att se den manliga upplevelsen
som du på ett sätt representerar genom din lyricism på ett nytt sätt. Och jag vill bara fråga dig, har du tänkt på att det kan vara det temat? Och också, vad är dina reflektioner över att vara en så emotionellt öppen man i vår samtid där det inte är en norm? Damn. Bra fråga. Alltså jag skulle säga, först och främst, tack som fan. Det där är nog... vilken jävla otrolig fråga. Det var 2 stycken, delade i 2. Vad var den första, sa du? Den första var, har du tänkt på liksom, det övergripande temat av dina 3 släpp, liksom, att det är begravningstema också. Vi kan ju diskutera liksom, så här, det tema av treenighet. Liksom. Men att det är Gud i KOL, blommor i drift och tystnad i Följ inte mig. Också det här implicerade avståndstagandet. Följ inte mig. Jag är man, jag ska in nu och jag vill inte prata. Följ inte efter mig. Jag ska gå iväg. Alltså jag har aldrig tänkt på begravningstema. Så, det här är ju, du kommer sätta frön i min skalle nu som kommer hanta mig resten av mitt liv. Men i det... alltså, om man skulle se det som religiöst uttryck, blomspråk och den här tystnaden som du beskriver, och att det då skulle vara liksom en puppet hand som skulle vara begravning. Det har inte varit någonting... jag fattar verkligen vad du menar. Nu, du sätter igång så jävla mycket i mitt huvud, det är därför jag... men jag skulle vilja säga alltså... död. Jag påstår inte att det är puppet handen över där. Men det är... alltså så här, död och tid är... det ligger någonstans. Jag kommer inte kunna svara på det här. Vi kommer göra avsnitt 2 om 3 år. När jag har tänkt på det här och släppt min 4:e album. Jag skriver till dig på Insta. Precis, ja, det 4:e albumet kommer heta Begravningen. Jävlar vad fett, okej. Jag tänker på en grej, om jag får avbryta i frågan och i svaret. Att jag vet att vi har pratat om någon sorts open-ended känsla egentligen. Alltså jag är faktiskt en bra fråga, för det satte igång grejer hos mig också. Men jag vet att från våra tidigare samtal och från idag, att den här... det känns som att du har velat lämna de tidigare grejerna, var tillbakablickar och någon sorts sammanfattning av tidigare saker som du har gjort, tidigare epoker i ditt liv. Liksom. Medan denna kändes mer framåtblickande. Och inte så mycket som en begravning, som ett avslut. Eller liksom som en sista grej att göra i trion. Sen så kanske den är det från ett omedvetet emotionellt plan. Typ så här, nu är jag färdig, jag har inte mer. I'm a reach 40. Jag kan inte göra mer. Jag tror inte det. Men jag vill bara säga det här med den ganska open-ended känslan som för du har pratat om så här fri tolkning. Lyssnaren ska få tolka lite innehållet och så här. Men du touchar ju verkligen på någonting. Det slår mig nu också att så här, grundidén till Drift var ju att döda Broder John. Var på en jättedålig plats liksom, kreativt. Och jag hade kommit på idén till vad Drift skulle vara. Det ville jag verkligen få ur mig. Men jag fastnade i att så här, jag har inte kul med musik längre. Och då slog det mig. Okej, Broder John måste dö i Drift. Hela det är ett eget avsnitt. Men det konceptet är
liksom en never ending story. Att liksom slutet tar vid starten. Och det liksom symboliseras dels i text, men också typ så här hur melodin på de 2 sista slagen på sista låten blir harmonisk med det första slaget på första låten. Det är liksom så här, och jag förväntar mig inte att någon tänker på det här, men jag behövde det. Och jag var så jävla tillfreds med tanken då att det här är mitt sista projekt, Drift är mitt sista projekt. Folk i scenariot att folk frågar så här, vad fan hände med Broder John? Så bara, han dog i Drift. Så du är verkligen att toucha på någonting alltså, som jag använde mig av. Jag behövde det för att kunna göra färdigt Drift. Och helt plötsligt då så, ett resultat av det blev att okej, om det här är mitt sista album, då kommer jag verkligen vilja göra det exakt som jag vill. Jag kommer vilja kunna kolla på Cool och Drift och känna exakt samma sak. Så här, fan, det här gjorde jag, det här är jag så jävla stolt över. Så då skiter jag i vad folk tycker eller tänker. Nu kommer jag bara vilja göra min jävla skiva. Och då var det helt plötsligt svinkul med musik. Och sen så, nu är jag på en väldigt bra plats. Men du touchar som fan på album 4 som heter Döden. Men det är liksom, jag tycker det är det mest värdefullaste med att vara människa. Det är att för att kunna känna oss levande så måste vi vara nära döden på ett sätt. Och du uttrycker det så bra i liksom både koncept och i text. Så ja. Jag uppskattar det som fan. Tack. Verkligen. Tack själv. Och andra frågan? Om du kommer ihåg. Ja, vad är dina reflektioner över att vara en så emotionellt öppen man i en värld där det inte är norm? Ja, men det där är också en intressant fråga, för jag ser det absolut inte så. Alltså som jag sa under det här samtalet, så här, jag konstaterar ju att så här, vi har varit helt stängda bland mina närmsta kompisar. Och sen är det liksom, för mig så är det en reflektion över allt som vi har gått igenom. Och jag skulle inte påstå att, alltså jag fattar återigen vad du menar, men jag ser ju inte som att så här, eller typ när jag sätter mig och skriver så här, okej, nu ska jag vara riktigt liksom tydlig med vad jag känner. För om man faktiskt typ, jag tror inte jag säger det i någon låt, utan det sitter också i tolkningen. Så jag går inte in med någon intention på att så här, alltså jag tänker inte ens, eller jo, i den mest egoistiska tanken så här, jag tycker det är svinviktigt att, alltså jag skulle jättegärna vilja ha de här samtalen med mina absolut bästa kompisar. Vi alla skulle må så jävla bra av det. Och sen fattar jag att det går att applicera på alla män här inne förmodligen. Men det är ingenting som jag så här, varken förväntar mig eller, återigen det här med att knäppa på näsan. Jag vill som inte, grabbar, vi är sämst. Vi borde prata mer, utan så här, nu tar jag det här, allt vi inte pratar om som handlar om den här delen i mitt liv som har påverkat mig hela vägen. Och sen så lärt jag det, vilket jag är jättetacksam för. Men där kommer också, alltså, ja, det är ingenting jag medvetet gör typ. Men jag blir glad att du ser det så. Ja, det kanske är då liksom fel tolkning av mig då, att det inte är att du är emotionellt avklädd, utan mer att du bara blottar avsaknaden av emotionell närhet i manliga relationer på ett väldigt, alltså nästan brutalt, alltså våldsamt sätt. Alltså poetiskt våldsamt, om du fattar vad jag menar. Och att det är det som jag tänkte var emotionellt. För vad var det? Nej, men återigen att så här, jag tror det viktigaste i svaret i den frågan är att det är ingenting som jag gör medvetet. Det är liksom inte en strategi eller någonting, utan så här, mer mitt behov av att få ut det här som jag har gått och tänkt och känt väldigt länge. Och det har blivit det här. Tack. Men jag blir jätteglad att du säger det. Ja. Nej, tack. Tack själv. Hej. Hej. Sus heter jag. Ni snackade ju tidigare om imposter syndrome, självtvivel, och du beskrev, Johan, att självtvivlandet, liksom att vem ska lyssna på mig, who the fuck I am I,
Men på andra sidan av det uttryckte det här med att men jag har ett behov av att berätta, av att dela med mig av det här som finns i hjärtat, i mig, mitt mörker, min själ, whatever you want to name it. Och i ditt fall, obviously, så har det behovet vunnit över självtvivlet för att du har ju skapat alla de här låtarna, all konsten och allt. Och som en person som ibland låter självtvivlandet vinna mer, så du beskrev det lite, men jag är ändå nyfiken ännu mer på den processen av vad som händer i dig. Har det alltid varit så? Eller har det liksom hänt nu mer på sistone? Och hur kommer det sig att det här behovet du har ändå väger tyngre än självtvivlet som också finns i dig? Kan du inspirera, tipsa, hjälpa? Också skitbra fråga. Jag tror också är viktigt att komma ihåg det att så här, nu sitter vi här med liksom konkret, liksom, jag har släppt 3 album som blev vad det är. Och med det har jag överkommit mitt självtvivel för att jag har gjort färdigt och jag har släppt. Men det som är så himla lätt att glömma i det, som sagt, det tog 5 år mellan kor och drift. Den perioden är bara självtvivel. Så jag vill ju typ nästan claima att varför blev driften? Jo men precis, och sen kommer den här tanken då så här, men fan, självtvivel i 4 år. Och sen bara jag börjar hata det jag gör. Jag måste döda Broder Jan. och det är en sån jävla, det kan ju inte vara svaret på att så här, för att göra färdigt saker. Tänk att du ska sluta efter. Det är ju svinbra. liksom. Men det behövdes för den processen. Och det här är också så här, det är så jävla dåligt svar i det här. Men följ inte mig då. Är det första projekt som jag gör då jag har barn. Helt plötsligt så har hierarkin i mitt liv ändrats på en natt. Då jag inser, okej, det absolut viktigaste i mitt liv är de här barnen. Allt det här med att sitta och fundera och tänka på musik, alltså jag dör för kulturen. Men också att så här, plocka bort mig själv från att så här, och don't get me wrong, alltså jag sitter ju och nöter sönder för att göra färdigt, följer inte mig, och jag har jättekul och jag liksom lägger timmarna på det. Men att på något sätt plocka så här, ja, ta bort mig själv från typ ekvationen. Att så här, jag vill verkligen göra den här skivan. Det här är visionen. Men så har jag 3 timmar i studion idag. Och sen ska jag gå hem och vara världens bästa fucking pappa. Det är det som är viktigt. Då blir de där 3 timmarna helt plötsligt så här. Jag måste göra det här. Alltså jag har 3 timmar. Och sen så ska jag koppla bort allt. Förut så var det att jag satt, liksom, det är så jävla lätt att göra musik också med text, med produktion. Datorn är alltid tillgänglig, så här, man är med kompisar typ. Och så bara, kan jag också skriva texter här när jag kollar bio? Och så, att så här, hela tiden var i det. Helt plötsligt bara så här, spräcka bubblan. Men det är det som är så jävla tråkigt. För då blir svaret, skaffa barn. Alltså, så jag har inget svar på det här. Lägg antingen av eller skaffa barn. Men det är väl också typ att så här, det blir kanske en vän också i det här med att så här, vem ska lyssna på mig? Att så här, typ, försöka plocka bort. Det är så jävla viktigt det vi alla håller på med, men det är också så jävla oviktigt allt det vi håller på med. Men, ja. Jag skulle vilja säga att du är ju inte förbi din tvivel. Det är snarare en acceptans som existerar i den här skivan. Det är väldigt bra beskrivet. Du är ju fortfarande förvirrad, säger du. Det är väldigt bra beskrivet. Och det är väl det som skänker ännu en dimension till den kampen, den inre kampen du har haft. Och det är väl egentligen det som är grejen, lärdomen som jag kan känna att man ska ta av att tvivla på sig själv. Man kommer inte till en punkt i livet där man helt har eliminerat den känslan, så att säga. Verkligen. Och det är väl det som kanske, just faktumet att du fick barn, riktade om fokuset, och nu tar du inte dig själv på så stort allvar som du gjorde innan kanske. Precis. Och överidentifierar inte dig med musiken längre. Precis.
För det är också så här... För att projicera återigen alla mina tankar på det. Ja, men i det här också med... Det hjälpte mig jättemycket, och även innan Tage och SD kom. Som jag förstått är det många som är kreatörer i rummet också. Men det här med att så här, separera sin person från det man håller på med. Vilket är jättesvårt, för man lägger massa hjärta och själ i det man gör. Men också typ så här, min stora switch, förutom när Tage och SD kom, det var också att bara inse så här, mitt värde sitter i mig som person. Mitt värde sitter inte i mig som artist. Det blir också en jättebra kompass. I att så här, jag har ju fortfarande pissdagar i studion. Men då... Det påverkar inte liksom mig som person. Alltså jag är inte en sämre person för att jag har en dålig dag i studion. Det tror jag också hjälpt, eller det vet jag hjälpt mig jättemycket också, på att faktiskt börja tro på det. Än att bara säga det för mig själv. Har vi någon annan... Där. Tack så mycket. Ja, jag heter Tom, för att presentera mig. Och började lyssna på Drift för kanske 2 år sedan. Och tyckte den plattan var... eller jag får short stories, så först när jag lyssnade på den så fattade jag ingenting. Och tyckte det var skumt som fan. Men det har också att göra med att jag lyssnade på den. Det var en kompis som visade mitt i natten mellan klockan 2 och 2:30 då, typ. Men så gick det ett tag, fortsatte lyssna och insåg att fan vad han säger saker som jag kan känna igen mig i. Och det som du tog upp här med manlighet och grejer, så det tycker jag är väldigt häftigt och vill bara tacka för. Men egentligen har jag en fråga orelaterat till det. Och det var, nu snackar jag att du ser låtarna som scener kanske i ett större liksom, projekt. Och det fick mig bara nyfiken på, för det har ju varit, det kom de här fotona till det här albumet som kändes välproducerade. Också några välproducerade videor som jag satt och kollade igenom idag. Om du liksom ser mot framåt, tror du att liksom det visuella språket är någonting du vill fortsätta med, eller vill du bara behålla det i liksom ett sound? Jag vet inte om du förstår min fråga. Jag är helt med. Tack. Musikvideos generellt, eller så här visualizers, det är både, alltså jag älskar det och hatar det. För det är det här med, jag har släppt en video från första skivan som heter Truppen. Och jag var i Umeå då när den släpptes. Och den Truppen är ju supertydlig för mig vad den handlar om. Alltså jag har ju skrivit den, så jag har ju skrivit den utifrån ett scenario i mitt huvud, eller i mitt liv. Eller ett helt liv. Men sen då dagen efter när Truppen släpptes, på morgonen så var jag ute på stan i Umeå, och så kom en gammal kompis och sa, vad fan Johan, du såg videon? Han hade inte sån röst. Alltså, jag såg videon, och jag vill bara säga det att så här, det är en av de sorgligaste videos jag sett i hela mitt liv. Det är liksom där, jag kan känna igen mig i allt det här från våran uppväxt och liksom det som inte sägs, och till så här gruppdynamiken som det är liksom härligt, men det är fan inte härligt. Så här, fan vad fint ni har porträtterat det. Jag blir spinglad. På kvällen gick vi ut, så kommer en annan kompis. Och han har med den där rösten. Och så han bara, Broder Jan! Såg videon. Fy fan vad fett. Det är bara grabbarna i bilen. Det är bra stämning. Det är fetaste videon som har gjorts. Och där då så insåg jag, för jag hade ett jättebehov innan Cool, att folk måste förstå. Det är så jävla viktigt att de fattar vad det är jag säger. Den dagen fan ändrades hela min bild på konst. För de två liksom tolkningarna av den videon är exakt lika valid. Båda har rätt. Precis som att jag har rätt. Vad jag tycker att videon är.
Precis som att ni har rätt vad ni tycker av videon är. Och att det stora liksom, det holistiska perspektivet är liksom det som skapar ett verk. Och det som är klurigt för mig med videos, jag är superintresserad av det formatet. Jag hade velat göra liksom, att utöka universum, det är det jag vill liksom, jag vill göra videos till alla låtar, alla rader som jag någonsin skrivit. Men det som är så jävla svårt är att det blir så konkret vad scenariot är. Så jag tampas svin mycket med det. Det är typ en av de grejerna jag mest vill göra med min musik, är att utöka det universumet i rörligt. Men det går typ inte för mig. Det blir, jag har inte hittat sättet än att inte slå på näsan då. Så det är det här ni ska se. För det skulle kunna vara så att truppen innan videon kom inte utspelar sig i en bil för folk. Helt plötsligt blir det så här, bara så att vi vet. Det här är scenariot. Sen får ni känna vad ni vill runt det. Men det skulle lika gärna kunna vara att någon sitter ensam hela truppen. Så jag tampas. Videos är en demon i mitt liv. Men jag vill göra det. Jag ska bara hitta sättet. Tack så jättemycket. Har vi fler frågor? Kör på. Hej broder. Jag heter Amin och jag undrar, som en skapare, som producent. Efter ett projekt så blir man ganska så tömd och nästan, ska man säga, otaggad på att göra grejer framöver, som du själv säger. Jag undrar, hur hittar du den för dig? För jag kan säga, för mig är det som att, jag vet inte om det är inspiration eller om det är ett behov av att uttrycka mig igen. Jag undrar hur du navigerar. Jag hör dig verkligen. Jag fattar exakt vad du menar. Det här tror jag också i det här med att separera det man håller på med från sin person. Också jätteviktigt. Jag kommer fan inte ihåg vem det var som sa det här till mig. Men det var under den här 5-årsperioden. Då man på något sätt försökte hitta så här, vad är min väg in tillbaka i det här? Jag vill inte hålla på med det. Men fan, för mig, en av de viktigaste grejerna som jag har insett kopplat till kreativitet och för att hamna i ett inspirerat mode, det är att leva. Och det är typ den här tanken som du är i nu, alltså hur ska man hitta tillbaka till det? Att typ konstant tänka på det, det gör det typ längre väg till att hitta det. Det är lite grann som när vi pratar om att man släpper det bara. För vi måste ha liksom inputs från livet för att liksom någon ska ta någonting i oss, vad det nu som blir inspiration, tar emot det. Och sitter vi bara och funderar på så här, vad är nästa? Vad är nästa? Vad är nästa? Då typ hindrar vi oss från att hitta typ genvägen till att så här, fan, gå ut ikväll och äta en middag med någon du tycker om. Där kanske man hittar det. Och det kommer att vara mycket mer nice för dig också, att så här, äta middag med någon du tycker om. Och jag säger inte att det är liksom, att det är så här, typ att acceptera att så här, det är okej också nu att jag är i en fas nu, typ ser det som en del av processen. Jag är i en fas nu där jag tar på mig erfarenhet av livet. Och typ inte bärsa sig själv att så här, det händer ingenting. Utan bara så här, just nu så samlar jag på mig livet. Där är jag nu. Jag tänker inte någonting på nästa projekt. Jag tänker bara så här, nu ska jag leva ett tag. Och bara acceptera det. Varit mycket lättare, den switchen för mig blir mycket enklare då att så typ acceptera att vara i den perioden då man typ inte gör någonting. Fint. Jag har en följdfråga, egentligen ett annat ämne. Men jag tänker, jag ser dig som self-made. Och jag vet inte om du identifierar dig som self-made. 100% self-made. Ja. Men jag undrar hur den processen kan se ut, eftersom det är tufft att vara self-made. Du måste bära allt. Du måste hitta kontakterna, du måste knyta dem och du måste göra det minsta till det största. Du måste ha visionen, du måste ha logistiken. Och jag håller på att utbilda mig nu som eventkoordinator, så jag ska lära mig liksom i skola liksom det korrekta sättet hur man gör saker, events och så. Men jag undrar utifrån ditt perspektiv då, som inte är skollärd inom det här. Vad har de viktigaste lärdomarna och läxorna varit i det? Det är kopplat till det här med att inte vänta på någon. Som den i början. Jag tror att
jag vill verkligen inte bärsa på din utbildning. Alltså det är svinbra. Du får göra det om du vill. Nej, men i det till exempel att ja, men som du säger det så här, jag skolar mig i hur man ska göra. Jag skulle ju claima att allting som det jag gör, alltså oavsett om det är min egen musik eller att med typ skivbolaget som är Hopdiga som jag driver och släpper otrolig musik, eller festivalen i Umeå som Powerpose FN som vi driver, klädmärket som är Hopdigas. Alltså hade jag fått någon typ av tro på att det finns ett facit i hur man skulle göra de grejerna. Och jag säger verkligen inte att så här, man inte ska utbilda sig. Jag har inte gjort det så jag vet inte vad de säger där. Men framförallt typ tron på att det finns ett facit. Att så här, det här ska man göra för att få saker att hända. Det är ju som en bild som det gynnar bara de som typ driver skolan eller de stora skivbolagen på att så här, ni måste komma in till vårt majorbolag för att få allt det här. Och att inte sitta och vänta på de grejerna, för det jag har 100% förståelse och respekt för att det valet, som till exempel ett majorbolag, om man får den möjligheten, alltså kör om det känns rätt. Alltså jag är inte någon motståndare till någonting, men jag är motståndare till att det finns någon typ av fantombild av att så här ska man göra. Och jag har inget svar heller. Det enda jag har gjort är att jag har gjort. Liksom den klädmärkesdelen som nu är så här, vi har hyrt in, eller köpt in oss på en liksom portugisisk fabrik för att göra våra kläder. Det börjar ju med att jag gick till H&M, för jag visste inte hur det funkar. Men så här, de har kläder. Så nu köper jag 15 plagg från H&M där det står väldigt tydligt i nacken H&M. Men det går att klippa bort. Och sen köpte jag en screentryck, för så trycker man kläder. Och så hade vi en Hopdigas-logga. Och jag tryckte dem fel. Alltså de sitter i armhålan, de sitter liksom här. Och så jag bara, fy fan vad fett, första kollektionen för Hopdigas. Och där bestämde jag också att så här, jag har 15 stycken, mina kompisar är väldigt supportive så de köpte de här. Och då ska jag återinvestera de här 15 gånger 100 kronorna till nästa kollektion. Då jag köper kanske en sweatshirt på H&M. Och sen börjar man fatta så här, okej, vänta nu, det finns ju så här profilkläder. Fan vad fett, Gildan, Through the Loom. Okej, nu kan vi börja bygga upp större. Okej, vänta nu. Det finns det alltså den H&M-grejen som jag gjorde för 2012. Det är ju ett resultat. Det är liksom samma pengar som jag har återinvesterat som nu är att jag har köpt in mig på en del i en fabrik i Portugal. Och där är ju samma sak. Hade jag läst då så här ska du göra för att starta ditt klädmärke. Då skulle det hindra din kreativa process och ditt alltså egna lärande. Jag hade inte ens börjat. Då hade det stått så här. Det finns fabriker i Portugal. Du kan köpa in det här. Det kostar så här. Va? Ja. Där är det kört. Det står inte, gå till H&M. Misslyckas. För så gör man inte. Ja. Men det blev, och jag säger inte att det är det man ska göra, men det resulterade i att jag nu driver Hopdiga som klädmärke. Och detsamma gäller liksom festivalen. Att så här, vi fick möjligheten i Umeå att styra kvällar när vi var väldigt unga. Hade ingen aning om man gjorde. Det kom ingen folk, men vi var så här, det här är ju fan svinfett. Gjorde hur mycket misstag som helst. Så man sen kan applicera på så här, okej, nu fick vi en möjlighet på att göra på det här stället. Det är lite mer folk, det krävs lite mer uppstyrdhet. Okej, vad lärde oss från den här grejen? Gjorde ännu fler misstag på det här stället. Men nu är det en 2-dagars festival där Seinabo C spelar i Umeå. Och det är så här, jag ser det fortfarande så här, som hur Powerpose händer, som hur kläderna händer. Det är typ exakt samma uttryck och arbetssätt som för 13 år sedan. Men det är mycket mer erfarenhet och misstag som gör att det nu flyter på bättre. Men det här årets Powerpose, otroligt. Men jag gör ju svin mycket misstag där också, som jag kommer ta med mig till nästa år. Så jag tror framför allt, jag tror alltså absolut, man ska ta på sig så mycket kött på benen som möjligt, om det är via utbildning. Men man ska inte tro att folk sitter på svar, det tror jag är det viktiga. För om man ska hålla på med det här själv, då måste man hitta sin egen väg också. För den strukturen som är major, alltså kommersiell, den är inte gjord för att man ska vara själv. Så jag tror framförallt att bara så här, bli vaksam mot det och så här, sätt igång för fan. Definitivt. Message heard. Tack. Tack. Jag ser fram emot att se vad som händer alltså. Jag har en sista fråga. In English. Oj.
Måste jag Right. svara på engelska? Please. Oj. Because at Youth Garden we have half of the people here are actually not speaking Swedish. They actually come from outside. They actually migrate to Sweden. Malmö is a spot also where there is a lot of people. So even us, the board, even here today, there is people who don't speak Swedish and still working and making everything happen. So this is coming from basically an idea that you did something really great, is that you had the opportunity to go to Colors, right? And to do Wikiflow. And the man next to me looked into the commentary field and then saw what? Saw a lot of people asking, what the fuck is he saying? And people who didn't know and who loved the fact that you were speaking Swedish. So that's why I'm taking this question in English, because I think and I hope that there are people who want to know, even though they don't speak Swedish. But it's a bit going back to your question. And it's about this idea of you being not only a rapper, not only being someone who's an artist, but also being someone who's a producer, someone who's being also behind your own label and trying to do all these things. And I'm cheating right now because we talked before, right? But there was some keywords that are important for you and some reference that you had from when you were young, when we talked, that you said were very important and that are still very important and that are still your drive forces. Could you please share them, if you remember? What have I done? I need help here. It was on a whiteboard. Yeah, 100%. Yeah. I don't He's lying. I don't remember. Yeah. You're talking about community first. Yes, sir. Yeah. Yeah. I'm not interested in having, like, we spoke about it earlier. Like, I'm not interested in having this platform where only my voice is heard. Like that, I said it about the live shows. Like, we are in it together. We are like experiencing the concert together. It's not us on the stage and you there. In this room right now, we're here together. We are like forming this platform together. And you got me analyzing this when we spoke. Like, I realized that I'm from. It makes sense now that community first is like my keyword. I'm not interested in doing something only for me. Like, it needs to be something that everyone can share. And also, as I said, like, your interpretation of my song, that's as equally valid as mine. And I realized along the way that if I'm not doing it for us, then I'm not interested in doing it. I would much rather, for the rest of my life, have 10,000 people that really feel as they are part of something bigger than 1 million followers that followed me through this album. So that is like, I have it on my whiteboard. Yeah, like in every decision I take, for every part that I am doing, I'm having community first. Like, how is this good for our community? And I don't know if you asked me this, but I started thinking about that, and I'm from. This makes so much sense now. And this was not like a part of any plan or anything. I realized this like some months ago, that community, that's it. That's like the key. And I started thinking about why is this important to me? And for obvious reasons, we are. The second album, Drift, is where Wikiflow and Colors and all that happened. It's the theme for that album is that even though we all have like different backgrounds, where we're from and what we've experienced, but the things we feel are the same. Like your sadness, I feel the same
way in my sadness, and your happiness. I feel the same way when I'm happy. So despite that we have all these different stories and backgrounds, we're still feeling the same. And that's also why, like, the community first thought is almost I want us to realize that we are like same. Yeah, community first. Key. Nice, tack. Vi kan köra på svenska nu igen. Boom. Alltså vi är lite över tiden. Och vi kanske ska wrap it up, eller? Okej, jag måste kolla på chefen. Men vi har en sista låt på tal om community och känslor. Och att vi alla känner känslor. Vi kör sista som outro och Allt som känns heter den. Och jag vill passa på att tacka dig som har tagit dig hit. Burjan, kära till Burjan, applåd. Tack till alla er som är här. Det har varit så jävla fett att ni har varit här och ställt frågor. Kära till Murat, samtalsledare. In Discourse som är över sin tid. Det är nice. Djurgården, Henri och Viktor. Nice. Det var mycket applåder. Allt som känns.